Ja, The Onions lopp går till Don Fanucci sätt. Och på vilket sätt, Örjan? Ja, men han känns ju fantastiskt fin. Alltså, bara ett lopp i kroppen och ja, känns redan så här bra. Så det är ja, otroligt roligt faktiskt. Han känns verkligen fin. Väl tränat, och jag tänker att hästen också är ganska sugen på att tävla. Ja, precis. Det var ju väldigt lite tävlande i fjol. Han har varit borta länge. Jag har ju hört på Daniel att han har varit nöjd med han länge liksom hela vintern. Men ändå, med bara ett lopp i kroppen och på det här sättet och med framskor och allting. Så att det ser verkligen spännande ut inför säsongen. Hoppas han får fortsätta hålla sig så här frisk och fräsch nu. Hur var 06-öppningen för er del? Ja, det gick ju väldigt fort en bit och gjorde det ju. Men och han, det är klart, det fattas väl lite till toppformen så där just när det gäller starta med och spänsten och så där. Men det var ändå, han öppnade väldigt bra och ja, jag är supernöjd med allting. Hur var det sista biten då? För det gick ju fort sen hela vägen. Ja, det var väl inte meningen att det skulle liksom börja dra ifrån den sista sväng. Men han var så pigg då, så jag ville liksom inte bråka och hålla på att dra ihop han för mycket. Och, ja, sen fick han väl stanna av lite sista biten då, när de andra var långt efter. Så att, ja, jättebra. Vi hade Martin Pius i studion inför kvällen här. Och då sa han att Daniel hade sagt att det var 70% i form på Don Fanucci sätt. Lite mer måste det vara. Ja, annars blir det jobbigt för de andra om det är 30% kvar. Men om det finns det några procent kvar så är det bra bara det. Och som sagt, det brukar ju vara en växel till när framskorna ryker också. Så att, ja, det känns lovande. Utan att veta 100, men nog doftar det lite elitlopp på Don Fanucci sätt, eller? Ja, han har ju visat tidigare att han är hemma där, men sen, ja, vad Daniel har för planer och så framöver, det vet jag inte helt enkelt. Vi får väl ta ett lopp ett tag och se när det börjar närma sig helt enkelt. Grattis till segern i The Onions lopp. Tack, tack.